Ja, här kommer en isops från Hovrasjön. Ja, det är väl skaplig is. Stort sett på hela, men det finns partier med lite överis här. Ser ni, jag har försökt krossa här lite. Så det är som fläckar på vissa ställen. Man ser de är blanka och där är det inte ihopfruset helt. Men annars ser det jättebra ut. Så man får åka lite zigzag.